därigenom få fram DNA på mördaren. Jag är inte helt säker vilken tid mordet begicks, men jag tror att det var mellan 7 och 9 på morgonen. Och det fanns väldigt många vittnen som faktiskt till och med såg mördaren. Men trots det har man än idag fortfarande inte hittat mördaren. Men genom fynden på brottsplatsen, alltså en kniv och en mössa som jag tidigare sa, kunde man få fram att mannen var från Nordeuropa. Ungefär 20 år när det här brottet begicks. Att han rökte och snusade samt att han var mellanblond. Och det stämmer ju in på ganska många människor, däribland mig. Och under 6 år så kallade polisen in många människor till förhör, men det gav ingenting. Så 2010 gav man ut en fantombild på den här mördaren. Och
Så då börjar de fråga om jag har druckit. Och då får jag bara ännu mer panik liksom, och börjar sluddra ännu mer. Och sen går båda ut i rummet. Och då tänker jag så här, nu går ju de ut och säger att jag är påverkad. Så då börjar de fråga om jag har druckit. Och då får jag bara ännu mer panik. Så jag försöker lugna ner mig. De kommer in igen. Jag känner att hon kör den här bad hop. Den ena frågar så här, Joakim, så här, vad gör du annars? Och de ena bara står så här och tittar på mig. Och de berättar för mig då. Någon har ringt in igen att jag har befunnit mig på platsen för dubbelmordet. Och att de har sett mig springa därifrån. Och jag tänker, jag bara, det är den där jäveln som har beställt Kalle Anka-tidningen för mig. För det här var ju efter Kungarna till Lysand. Jag hade precis blivit offentlig. Jag kanske har varit... Därefter jag blev offentlig så började dyka upp Kalle Anka-tidningar. Folk beställde saker i mitt namn, hittade på. Ni vet, det ser ut så idag också. Alla som är youtubers har garanterat fått något hem i brevlådan som ni inte har beställt. Ni har fått samtal från saker ni har bokat som ni inte har gjort. Och jag tänkte, någon jävel har alltså sagt på skoj att jag har varit på platsen där. Och jag försöker förklara så här, om jag är en offentlig person så att någon har förmodligen sagt att jag har varit på den här platsen, vilket jag absolut inte har varit. Och de frågar, vart var du då, Joakim? Och jag bara, det är ju fan 2004 liksom. Och jag tänker så här, ja men då jag måste ha haft idrott. Och de bara, där kommer du ihåg. Jag sa ju nyss att det var 7 år sedan, hur ska jag minnas det? Hur ska ni ha det? Men jag tänker så här, jag måste ju ha haft idrott då, eftersom det var på morgonen. Och jag vet att vi alltid hade idrott på morgonen. Och de bara, vi har ju inte sagt vilket datum och sånt där. Och jag bara, shit, det har de ju fan inte. Och i och med att de är så här skumma, de gör ju mig obekväm, så jag slingrar ju mig in i det hela tiden. Så att jag knappt vet vad jag sagt. Och sedan så lägger de fram bilden på kniven. Och alltså jag kan inte andas, jag bara tänker i huvudet bara, kommer jag få gå härifrån? Och jag svarar inte, jag kollar så här snabbt kniven och så kollar jag upp igen och bara, är jag fri att gå efter det här? Ja, vi pratar bara, Joakim. Jaha, vi pratar bara, det känns inte som vi bara pratar. Är jag misstänkt på det här mordet? Vi pratar bara, Joakim. Vi är bara här för att prata. Och jag kollar ner på kniven igen. Och jag kommer ihåg hur det här pappret såg ut. Det var liksom... Det var en utskrift från en kopiator. På sidan fanns det så här centimetergrej som en måttstock, om ni fattar. Åt båda hållen. Och sen låg kniven där. Och de bara, har du sett den här kniven innan? Jag bara, ja, det är en butterfly. Ja, det vet du. Ja, hur vet du det? Ja, för att jag har sett en sån här kniv innan. Har du sett den här kniven? Nej, inte den här kniven. Jag har sett en butterfly. Är det någonting du använder? Nej, det är ingenting jag använder. Jag vet att det är en butterfly. Och en butterfly är alltså en sån här kniv du kan öppna under till. Och du tar bort skaftet uppåt åt olika håll. Och så kan du trixa med den. Många av er vet hur en sån här kniv ser ut. Och jag försöker förklara att nej, jag har ingen sån här själv. Jag vet bara... Att, vad man gör med kniven helt enkelt. Och sedan lägger de fram en bild till. Och det är en mössa. En blå mössa. Med en liten text fram. Och de frågar om jag känner igen den här mössan. Och jag säger att nej, jag är ledsen. Alltså, sånt här skulle inte jag sätta på mig. Alltså det här är verkligen inte min stil överhuvudtaget. Sedan börjar de ställa andra frågor. Hur ofta jag är i Linköping. Hur jag tar mig till Linköping om jag åker dit. Och jag börjar fråga, kan jag gå snart? För jag börjar få panik, så jag skulle hitta på att jag hade en tid att passa. Och de säger, ta det väl lugnt bara. Vi ska bara prata färdigt. Okej, lugn, lugn, lugn. Och sen kommer det. Vi vill topsa dig. Jag bara, okej. Ja, men det är bara att göra. Det är frivilligt som du vet. Men om du väljer att inte göra så kan du vid ett senare skede bli tvingad att topsa. Och jag säger, det är inga problem att topsa. Det är bara att topsa mig. För jag vet att jag är oskyldig till det här, så kör in den i munnen och får det gjort liksom. Och sen börjar mina diagnoser sätta igång bara. Tänk om jag varit på den där platsen och typ råkat nudda någonting. Tänk om den här läsaren med DNA blandar ihop mig. Tänk om det skulle ge utslag att det är jag som är mördaren. Och jag börjar fråga dem det här. Och det här är ju fan det dummaste man kan göra liksom, bara. Ja men tänk så här om mitt DNA nu kan blandas ihop och de bara, nej det kan inte hända. Varför tror du det? Har du någonting att dölja liksom? Och jag bara, nej, nej, jag bara undrar. Och sen kör de in den där toppen, jag kommer ihåg att det var typ 1 minut varje sida. Och senare frågar jag igen, får jag gå nu? Ja, du får gå. Och jag kommer ihåg att de här veckorna efteråt var de värsta i mitt liv. Och jag fick ett nummer till den här polisen. Så jag ringde honom dagen efter och frågade om han hade hört något.
Kanske inte heller var så det jättesmart. Jag ringde honom 2 dagar efter. Frågade om han hade hört någonting. Och han började säga, Joakim, alltså, nu får du lugna dig. Men någonstans där så började han förstå att den här killen måste ha diagnoser. Det är inte att han är nervös för att han har gjort det här brottet, utan det är att han mer är nervös för att han är indragen i det här. Så han började ändra attityd emot mig faktiskt och förklarade så här, alltså, vi topsar jättemånga människor och vi måste prata med dig om någon säger att du har varit på platsen. Vi har aldrig sagt att vi misstänker dig för det här. Det är du själv som tror att du är misstänkt för det här. Vi pratar bara med dig och kollar den informationen du har. Och han började så här ändra tonläge emot mig. Men jag ringde ändå honom 5 dagar senare igen. Frågade mig på framgången. Sen ungefär 2 veckor senare så ringer han upp mig och säger att nej, det var inte du. Och alltså den lättnaden. Den lättnaden. Och jag hade ju börjat få panik, för jag skrev ju om det här på min blogg jag hade på den här tiden. Ni vet, min sinnessjuka blogg. Vi behöver inte prata om den just nu. Så media rapporterar ju om det här. Och de skrev ju inte att jag bara hade liksom DNA-testat för det. Utan headline, ni vet hur nyheter 24 funkar. Jocke Boy misstänkt för dubbelmordet, eller DNA-testar, så jag kommer inte ihåg rubriken var. Och så börjar ju människor prata om det här också. Och då börjar jag få ännu mer panik. Nej, alltså det är så sjuk händelse där. Men det slutade ju med att jag inte var misstänkt för det här mordet och att mitt DNA inte matchade. Och det sjuka är att det fortfarande än idag är olöst. Nej, jag är helt uppspelt när jag sitter och berättar om det här, för jag minns verkligen i det här rummet. Jag såg framför mig hur jag satt i en cell. Och det jag är mest rädd för, det är att inte kunna påverka mitt liv. Att någon annan har makten i mitt liv, att jag är inlåst i rum. Jag är helt maktlös. Den känslan med polisen skrämmer mig. Man är så maktlös när man sitter i det där rummet. Nej, shit. Men det slutade ju bra. Och ja, detta var min berättelse om hur jag blev indragen alltså i dubbelmordet i Linköping 2004. Och vill ni som sagt ha till mer storytime så pass det fan bapp. Så hoppas jag att ni har en underbar dag, så ses vi i nästa video. Och har ni varit med om någon så här sjuk händelse eller ni har blivit misstänkt för något ni absolut inte har gjort, så kommentera gärna där nedan. Kommentera gärna vad ni vill se för storytimes. Vill ni se mer storytimes? Ja, vi ses i nästa video helt enkelt. Ha det bäst alla. Boom! Idag blir det ännu en ny storytime, men idag är det inte Jocke som sitter här, utan idag är det faktiskt jag. Och det här är då min första sån här liksom grov storytime, eller vad man ska kalla det, som vi har börjat med nu på kanalen, som ni uppskattar enormt mycket och det tycker vi är superkul. Och jag är faktiskt lite nervös när jag ska berätta den här grejen, för att det här är någonting som alltså, tog väldigt hårt på mig. Och jag har hört i efterhand att det har varit väldigt, väldigt fel och att jag borde liksom reagera större än vad jag gjorde. Och det här är då alltså 2013 det handlar om. Jag och Jocke bodde då hemma hos min mamma. Det var en ganska jobbig tid i livet för alla oss tre. Min mamma till exempel hade det sjukt jobbigt för att hon inte hade fått sin diagnos att hon hade diabetes. Och ni som har diabetes och liksom vet ju att man får blackouter och allting innan man liksom får hjälp. Och Jocke hade det väldigt sjukt med sin YouTube-kanal som han så gärna ville skulle komma igång. Och han bara... Men matade på med idéer och idéer och idéer. Och den här tiden tror jag att han gjorde med spelvideos på kanalen. Och ja, det var väl mer lite reaction-videos ungefär. Och jag gick då i skolan. Och efter skolan så kom jag hem och tog hand om hemmet. Jag diskade, jag lagade mat, jag tvättade och så vidare. Så ni kan tänka er att jag hade fullt upp och var super, super trött. Och jag är verkligen en sån... som inte gillar skolan. Jag är så skoltrött hela tiden och jag klarar inte av att gå upp och gå på morgonen. Liksom sätta mig i en bänk, lyssna på någon som bara står och babblar och ingenting går in i mitt huvud utan det går igenom allting. Och mestadels typ låg jag på skolbänken. Så jag var väldigt skoltrött.
Och den här gången då så kom jag hem, hade gått upp supertidigt för att jag skulle sminka mig och äta frukost, jag skulle vara på skolan, jag skulle vara i skolan, kommer hem, lagar mat och har en tvättdag. Och jag gillar faktiskt att tvätta, så det är inte liksom där stora problemet är, men vi hade så mycket tvätt. Och sen hade vi ingen hiss, så att vi bodde högst upp i lägenheten. Och sen liksom fick jag gå många trappor ner till källaren. Upp och ner, hur länge som helst. Och den här historien jag ska berätta nu, den skiljer sig lite. Jag har berättat den i min bok också, så ni som har läst den kommer känna igen er i den. Men det är så att det kommer skilja sig lite, för att vi var tvungna att ändra på historien lite. Till exempel då att min mamma var faktiskt hemma när det här skedde. Men i boken står att min mamma inte var hemma. Och det var för att det tidsmässigt skulle passa in bättre i boken. Så ni inte tror liksom att jag håller på att ljuga ihop någonting, utan det här är liksom the real deal. Real deal. Och då var det så att jag alltså skulle undersätta. Jag gick upp och ner, upp och ner, upp och ner, och emellan där liksom så stod jag och gick tvätt och hit och dit. Och nu vet jag att jag så. Och när jag då liksom är helt slut, har gått i de där trapporna upp och ner hela tiden. Jocke har hållit på med sitt vis, så liksom jag kan inte gå in och störa honom i rummet. Och mamma ligger i sin säng och mår dåligt och vi alla liksom uppe i någonting. Och så bara, okej, skönt, sista tvätten. Jag ska gå ner och hämta den allra, allra sista tvätten. Fy fasen vad skönt. Så när jag bara går upp, slänga allting i där det ska vara och gå och lägga sig. Så jag tar liksom min, klocka ringer på telefonen. Yes, sista tvätten klar, går ner. Börjar liksom vika lite så där nere och börjar fixa allting. För att jag gillar liksom att vika allting när man kommer upp så här. Och så står jag där och lyssnar på lite musik och liksom så här, men dansar lite och lite så här, ja men kul liksom. Och när jag ska gå upp så tar jag tag i alla påsar och jag hade väntat med att ta upp allting. För jag hade enormt mycket påsar och snivtungt. Så går jag upp i källaren. När jag precis ska ta tag i källaren, liksom gå upp i källaren, så möts jag av två poliser. Jag bara, aha, hej, va? Typ och blir helt chockad, bara, vad är det som händer nu? Och de tittar på mig och bara, hej, vad heter du? Ja, Jonna heter jag. Typ, jag blir liksom lite så här, jaha, och vad ska ni göra i min källare ungefär? Men jag bara, ja, okej, ja men trevligt liksom. Och sen så säger de att, ja men vi har hört att det är lite spring här. Och jag bara, spring, okej, nej, det är ingenting jag märkt av. Okej, så du har inte märkt av att det är något spring i källaren alls? Jag bara, nej, alltså, det är ju typ 50 lägenheter som delar på samma källare, men det är ju inte så att jag hänger i källaren mer än när jag tvättar. Så jag bara, nej, det vet jag inte. Okej, men har det varit några inbrott då? Jag bara, ja, inbrott. Det vet jag. Enormt många som har haft inbrott i deras förråd. Vi till exempel hade haft alltså två väldigt täta inbrott i vårt förråd och de tog allting liksom varje gång, så vi kunde inte ens låsa in någonting där. Då sa jag, ja, vi har haft inbrott i våra förråd och de har tagit allting, men det var ju senast ett halvår sedan och jag tror inte att jag har sett några liksom avbrutna lås eller någonting. Ja, säger de då. Och de står där verkligen och har ingen, alltså de ler inte, de är inte speciellt trevliga, utan de är väldigt så här, alltså kalla och väldigt korta med svar. Och jag fattar liksom inte vad, jag försöker liksom vara trevlig och inbjudande och liksom så här försöker småprata lite. Bara för att liksom lätta på stämningen, för det står de här liksom, alltså jag är ganska kort. Och sen är de skitlånga och där står jag liksom med hur mycket packning som helst och bara, ja, och bara, man vill ju säga, snälla kan ni fråga mig någonting så att ni kan komma till sak liksom. Ni gör ju mig skitnervös när ni bara står där bara, Och de bara kollar in mig som att de verkligen kollar från topp till tå. Och bara försöker liksom såhär, okej, har hon gjort någonting? Jag kände mig så himla utpekad. Och jag tänkte, men vad är det nu? Jag frågar liksom, men ska jag gå ner och låsa upp till er om ni vill kolla eller vad? Ska jag visa någonting? För att poliser har ju liksom inte nycklar på något sätt. Jag tänkte ju att de kanske inte kommer in, utan de kanske bara ska gå dit och kolla liksom. Men då svarar de inte på det och jag bara,
Ja, alltså jag har ju nyckel, så att vill ni att jag ska visa er runt, vill ni att jag ska öppna dörrar ifall ni vill hålla koll på någonting? Och han bara, du? Jag bara, ja? Har du tagit någonting? Och jag, alltså jag blev så chockad, så jag bara, va? Vadå? Ja, alltså du ser lite röd ut i dina ögon. Jag bara, ja, alltså jag är svinetrött. För jag vet inte hur ni blir när ni blir trötta. Men jag får extremt alltså rödsprängda ögon när jag blir trött. Och där kan man se typ så här på livestreams och sånt. Har jag sovit dåligt eller har jag varit vaken väldigt länge så blir det liksom illrött i mina ögon. Så jag bara, nej men alltså jag har ju gått i skolan och sen har jag ja, men tvättat och alltså klockan är ganska sent nu. Så ja, jag är ganska trött. Mm-hmm. Säger de och liksom fortsätter kolla på mig typ som att de inte accepterar det svaret. Sen bara tar de upp en ficklampa och lyser mig i ögonen och jag bara, nej men gud, vad är det här? Och jag känner liksom i hela min kropp hur jag bara, från liksom fötterna och det bara börjar skaka i hela min kropp. Jag börjar bli så jäkla nervös. Och så känner jag hur jag liksom börjar svettas. Jag börjar bli så jäkla varm att jag bara svettas och jag bara sväljer och sväljer och sväljer. Och bara blir så här, vad är det här? Alltså det här måste ju vara ett prank. Men till mitt försvar så Jocke och jag hade inte ens börjat pranka då. Utan det här var innan det pranktiden liksom. Så jag bara stod där och bara, jaha. Och dessutom så hade inte jag någon telefon med mig. Så jag hade lämnat den eftersom att det var liksom den sista tvätten jag skulle hämta. Så hade jag lämnat den där uppe. Och jag började bara bli nervösare och nervösare. Och de bara lyser mig i ögonen och håller på. Och de bara, har du tagit chack? Jag bara, vad? Har du tagit chack? Nej, vad är det? De bara, ja men har du tagit chack? Du ser väldigt trött ut. Och då bara tänkte jag, alltså jag kan typ ingenting så här om droger, men alltså chack och det är väl uppåt, då blir man väl pigg. Så jag fattade inte det logiskt heller. Jag bara, men vänta nu, chack, är inte det uppåt? Och du säger att jag ser trött ut. Så jag bara, okej, nej, ja men nej, jag har varit i skolan och jag har tagit hand om hemmet nu och jag är svintrött och ja, typ. Och då börjar jag bli lite irriterad liksom, men alltså, vad är det? Ni står fortfarande, jag står i trappen och de blockerar dörren. Kan jag, om de inte vill mig någonting, kan jag bara få gå hem? Och jag bara tänker, herregud, nu har det dröjt ut på tiden och de står verkligen och blockerar. Jag tänker, har jag gjort någonting? Och jag bara ser fortfarande hur de liksom lyckar, de gav mig, fick mig verkligen att bara krympa och krympa och krympa. Det var verkligen så här, de bara, det var is i blickarna om ni förstår. Så jag var så himla, alltså liten. Och bara, nej alltså det här händer inte, vad är det här? Och de bara, ja men kan du gå ner lite här? Jag bara, ha? Och de bara, nej vänta lite, vänta. Och bara höjde rösten, jag bara ställer ner påsen i trappen och bara, va? Och är fortfarande superchockad, förstår fortfarande inte om jag har gjort någonting, om jag är misstänkt för någonting. De säger att de ska kolla i källaren för att det är mycket springer. Men de fokuserar på mig och de bara tar mig, liksom, hur stor är oddsen? Har någon anmält mig för någonting? Alltså det snurrar så mycket i mitt huvud. Så varför skulle de kolla inte? Nej, det är en blondin på liksom 1,64 cm lång som går upp för trappan med tvättkåsar som har varit och tvättat i källaren. Alltså det är ganska normalt att man är i källaren när man tvättar, men tvättstugan finns där. Så jag förstod liksom inte, vad är det jag har gjort? Och de började kolla igenom mina påsar med tvättkåsar och jag bara kände såhär, nej men alltså, är det här? De kollar min tvätt och rotar bland min tvätt, vad är det här? Så att jag kan säga att den tvätten jag hade vikt, stopp och vikt och vikt och vikt, den var inte viken. Men då går vi i alla fall ner för trappen och de börjar då ta tag, de har ju någon sån här radioaktig sak här. Så de bara kallar på förstärkning och säger typ att de får andra folk som kommer. Och jag vet fortfarande ingenting, jag vet inte vad det handlar om. För att det enda de har sagt till mig är, har du märkt av något spring i källaren? Och jag står där fortfarande och bara såhär, alltså vad fan är det här? Och jag känner bara att tiden går, jag vet inte vad jag ska göra längre. Jag har fått bort under en väldigt lång tid.
Och jag har ingen telefon och Jocke och mamma var där uppe och visste liksom att jag bara skulle ner till tvätten eller till tvättstugan och hämta tvätten. Jag kände bara, alltså för fan, vad är det här? Jag kommer snart börja gråta. Jag är så jävla rädd. Och de står fortfarande och bara blänger på mig. Och så, sen så säger de så här, så jag frågar liksom, vad är det som händer? Har jag liksom gjort någonting eller vad är själva grejen? Och de bara, du ska få ta ett... du ska få kissa lite. Tjena. Varför ska jag kissa? Hej. Ja. Jo, men vi ska göra ett snabbtest här om du har droger. Jag bara, va? Alltså, jag vet inte vad droger är. Och jag ska ta ett liksom kiss på droger. Så jag tänkte, ja men då gör jag väl det. Och så är det klart. Då säger de att jag ska göra det i källaren. Och då, redan där var det så. Men alltså, vadå, får jag inte ens gå in på en toalett? Jag inte ens liksom, alltså kan du i alla fall gå upp hem till mig? Nej, sen måste vi tänka på replay. Alltså, kan vi göra någonting? Jag vill inte hålla på att ta mig i källaren. Sen måste vi visa en grej på replay. Så då ringer i alla fall på förstärkning och så står de och knappt säger något. Det är väl sen. Så det är det enda jag vet. Sen så vi bara och väntar. Och sen kommer varför joinar du mig då? Och då får jag gå runt hörnet med henne. Och ja. Sen får jag börja klä av mig. Och hon får visst varför gör du det med Mark då? Jag är naken i källaren. Alltså... Vem som helst, ja. Det är som sagt 50 ja. Alltså lägenheter cirka i det där lägenhetshuset. Alla har alltså vem som helst, om det nu hade varit spring där, hade ju kunnat komma ner och där stod jag maken i min källare. Alltså redan där är det så fruktansvärt kränkande. Men jag fick ju i alla fall en tjejpolis. Så det var väl tur i oturen, eller om man kallar det. Men jag minns också att jag hade håret uppe till en bulle. If a woo-chuck, woo-chuck, woo. Anybody? Hey, Cody, how much fat could your fat mom eat if your fat mom could eat fat? I don't know, Junior. You tell me. A lot of fat. Like mayonnaise and cookies and candy bars. Explain your answer, Junior. Because she's fat. She's eating a lot of fat food. Oh, I know, teacher. Oh, yeah, you, Jesse. How much pussy could a pussy gobbler gobble if a pussy gobbler couldn't gobble pussy? Jeffy, stop it. All right, class, the correct answer is 6,570 woozchuck. Let me show you how I get that answer. All right, we know that the woozchuck's average lifespan is 6 years, same as the average lifespan of girl in China. Get hit by a bus, wrecked in park, hyenas eat, whatever the fuck. All right, so we take 6 years. And that is 2,190 days. So if we have one tree three times a day that the woodchuck chuck for breakfast, lunch, and dinner, that comes out to 6,570 woodchuck. Do you want to fuck with me? Any questions? Hey, retard. Did the teacher draw you on the board? No, that's not me. Are you sure? Because it has the same teeth as you, beaver face. Hey, you call me a beaver face. You get a big gap between your beaver teeth. I can kick a field goal through it. Well, you don't even have any legs. I can park a car between your beaver teeth, beaver face. That's it! Nice win. Vann du? Nice. Okej.
Shall we? Marina? Hej då. Ja, Frank. Hej. Eller norr har börjat. Vad gjorde du då för att det skulle funka? Nej! Ja. Vill han ha samma ställe? Men kan jag gå med en sån? Jag vet inte.
Nej. Han har ut mig från... Okej, vi pushar. Vad lugas? Vad gör du? Jag såg inte ens hans teammate. Du hade alla vapen. Jag hade en drumgun och en flintlock. Jag hade en minipistol. Okej, vad landar vi? Kan jag hända? Ja. Nej, vi tar Paradise. Fick jag en blå pump i början? Fick du det? Nej, jag tror inte taket fick. Ja, då är vi svin då, det här. Jag har inte ens det klarat. Ja. Oj, är det också en blå pump? Nej. Jag har inte ens sett vapen. Jag ska se folk. Kom igen, kom. Hur skadad? Knocka en. Jag vet inte, men jag fick dem. Okay.
Kör. Splash, kom. Är folk här? Eller? Ja. Kan jag se vad han bygger? Okej, det är det. Han är svinlåg. Jag går på en andra. Oh my god. Tråkigt. Jag kör sista matchen nu. Nej, jag ska inte köra mig. Hej då, 3 minuter.